Det är också när det är i spetsiga volymer så här. Det kan vara att de har samma, här ser ni att de har samma eh, formell alltså volym, är lika med B, stort B multiplicerar med höjden, dividerar med 3. E, när det är i spetsiga så ser ni att det hela tiden dividerar med 3. En spetsig, dan kon, dan haar er en, en uh, piramide, Oké, okay. spetsig hela ti dan om de in de spetsig is het er dan haar äh, het er dan het prisma. Prisma okay. om de er in de spetsig is het er dan cylinder. af dan er en kon, en tragedieel af dan R en piramide, Oké, dan daarbij is een daar. handlar hela tiden om basen. Så ni måste räkna den. Så om det här är a. Den här är b. ni måste räkna först. Den där. Det här också är a. Och den här är b. Så om man omvandlar den här nu då. Volym är lika med a. Upplöserar med b. Upplöserar med höjden. Dvd med 3. Hela tiden. Upplöserar med 3. Höjden är från den högsta punkten där. Ra till basen, det var det. samma sak som här. Här då, den här b skulle jag räkna och det här är en cirkel. Det här är en cirkel. Den. Och det här också är också en cirkel som motsvarar b och cirkels area, cirkels area, alltså cirkels area, area är lika med radien, multiplicerar med radien, multiplicerar med e Så ni måste veta vad är radien, alltså R. Och här med, ni måste veta vad är radien. Om jag tar det här, radien. Så, ni måste veta vad är radien, där, någonstans där. Så, eller kanske en annan Från där. punkten till den punkten är radien. Där. Och ni måste veta det. Så om man sätter in här nu då, volym på den här är samma sak som radien gånger radien, det här är stort B egentligen, alltså arean på den här cirkeln. Gånger b. multiplicerar med höjden, dividerat med 2. Så om det är cool, kan ni använda, antingen ni kan använda den här, eller ni kan räkna först orient till basen. Och sen multiplicera med höjden och sen dividera med tre flöden. Det måste vara tre där. så so.